Som kommer att köras av Olle Alsing. Distansen är 2140 meter och fått start. Och vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Ett, två, kör! Galoppen bit ner, 7, Grottmaja öppnar snabbast från start, gör 3 Oak, 3 Oliver. Andra, 2, Only One Toma. En bit ner till 6, One Night Only, 8, Fiery Heart. 3 Oak, 3 Oliver. Före 2 Only One Toma. Vi har galopp för 8 Fiery Heart. Längre ner som tredje, 4 Vendetta Face, 4 6 One Night Only. 500 km tiden 15,3. 14 Sister of Mercy. Där i tredje. 5 Vovia, 2 i andra spår, 3 ytter. För 11 Secondary Stall, som 4 i andra spår, 9 Temporino. Ur svängen strax upp till kilometern, främst 3 Oak Tree Oliver. Ledande 3 Oak Tree Oliver. Har för sin del travat en kilometer på tiden 16,4. I ryggen följer 2 Only One Toma. Vi har på innerspår 4 Vendetta Face, 12 Harvesting Time, 50 inner, 13 Super Benny. 6 One Night Only, först i andra spår, sedan följer i andra spår 5 Vovia, 11 Secondary Stall. Längre ner i andra 9 Temporino, 10 Bugsy. 8,8 Fiery Heart med där på innerspår, liksom 15 Ready to Roll med lucka just nu, 3 och 3 Oliver. Andra 2 Only One Toma, 6 One Night Only där i andra spår. Med ett halvar till mål, vi är in i svängen, 3 och 3 Oliver. Där bakom 2 Only One Toma, 4 Vendetta Face. Attacken kommer en bit ut i banan från 11. Secondary Stall. Bra fart under hovarna just nu. Bit fram dock fortsatt till ledande 3 Oak Tree Oliver. Only One Toma utvändigt längre ut i banan 11. Secondary Stall. 3 Oak Tree Oliver. Här kommer 11. Secondary Stall. 11 Secondary Stall. Med grepp kopplat sista biten 11. Secondary Stall.
Resultat lopp 9, V656, V44, V33, Grafström och BTRs B-tränarserie. Här segrade nummer 11, Secondary Stall och Oscar J. Andersson. Två nummer 3 och 3 Oliver och 3 nummer 8 Fiery Heart. Ordningsföljden 11, 3 och 8. Secondary Stall är uppförd av Stefan T. Z. Milander, HB ägs av Stall Gourmet. Åsa Bäck tränar, Oskar J. Andersson körde till segern, segertiden 14:08. Hederspris till segrande hästs ägare. Och tränare, hederspris till segrande hästs ägare. Jag tror att de är på väg mot vinnartribunen, kretsen kring Secondary Stall som tar sin första seger för året. Efter många fina insatser så var det då dags för en Victoria. Tillsammans med Oskar Andersson som har kört honom vid de flesta starterna här i år. Och som du var lite inne på innan loppet, Oskar, att Secondary kanske skulle spräcka årets seger nolla, och så blev det ju. Ja, man har varit ute i tuffa sammanhang, V7 en del och lite andra tuffa lopp och gjort det jättebra. Så att, lite otur här på slutet också, så att, nej, det var kul för dem att få vinna verkligen. Och du körde ju perfekt, för du hittade ju andra tredje ytter ganska tidigt i loppet. Ja, han är ju sylvass iväg från start och det blev verkligen en perfekt resa i princip hela vägen. Jag kunde gå ner och vila kort på Klas där, men det började bli lite långt fram där, så det var bäst att kasta loss. Upploppet ner, hur var det? Fick du sitta och passa lite? Ja, lite grann med tanke på att han tappade en framsko, den har hon med sig här ut på bort långsidan. Så jag fick den på handen där faktiskt. Det hängde den kvar i svansen på hästen resten av loppet. Det var ovanligt. Det har du aldrig varit med om? Nej, vi var ett par stycken efteråt också som sa det har vi aldrig varit med om. Så, att, så hästen tappade skon och skon fastnade i svansen? Exakt så var det. Ja, det är många sätt man kan vinna lopp på. Ja, precis. Så att, nej, lite smårulligt var det sista biten, men aldrig någon fara. Då tar vi snack med tränaren också. Grattis, Oskar. Det tycker jag. Tack. Åsa. Som ser så där väldigt nöjd ut. Och det där är skon som satt i svansen. Ja, den satt ordentligt. Har du tagel med också? Ja, jag har allting med här. Grattis! Tack! Han hade väl tjänat ihop lite till vinst? Ja, han har varit så duktig och han har kämpat och varit med i V75 8 gånger nu tror jag. Och vi har bara fått sådana här svåra spår och 11. Så att, ja, det är inte mitt älsklingsnummer egentligen då. Men nu var det 35 000 in, ja. Första priset som sådan. Ja, nej, hästarna i stallet börjar rulla på nu. Och både märrarna och sekan har ju varit duktig hela tiden och kämpa och hållit på hela tiden. Så att, nej, han är en fantastisk häst. Hur länge har ni haft honom? Hur hittar ni honom? Ja, det är min man som har hittat han. Letar han på internet eller så? Nej, han har kontakter. Hur många har ni i stallet? Just nu har vi 8. Sen har vi en 3-åring hos Olsen. Sen har vi en 1-åring. Men det är kallblod då. Efter Kola Jonna Tabak då. Och Hugo Bäck har vi hemma nu då. Så jag hoppas väl att han ska bli klar och frisk och komma ut kanske till våren. Är det hästar nästan 24 timmar om dygnet då? Nej, vi driver café och sånt också. Så vi har heltidsjobb dygnarna runt. När sover ni då? Hoppningsvis en 5-6 timmar per natt. Nu är det väl dags att ta lite bilder också. Ja, tack. Ta med skon också. Ja, den behöver jag. Vilken historia. Grattis! Tack. Och Stefan Milander som har haft en kanonkväll som uppfödare. Tredje segern därifrån. Åsa Bäck med sin licens på Gävletravet avslutar. Oskar J. Andersson har tagit en kuskdubbel. Tappad sko, 700 meter kvar. Fastnade i svansen, bara en sån sak.
Kvällens sista segrafilering, den får vi av Secondary Stall och Oskar J. Andersson. Stand up.